Stationståg 10.46 till Karlskrona via Karlshamn, Bräkne-Hoby, Ronneby, Bergåsa med avgångstid 14.12. Avgår från spår 2. Öresundståg 10.79 till Köpenhamn H via Kristianstad, Hässleholm, Malmö CPH-airport med avgångstid 14.42. Avgår från spår 1. Öresundståg mot Karlshamn, Ronneby, Karlskrona med avgångstid 17.12 beräknas avgå 17.24. Öresundståg mot Karlshamn, Ronneby, Karlskrona med avgångstid 17.12 beräknas avgå 17.24.